Jag var sugen på det i alla fall. Måste jag trixa lite bara.
Nej, håller i så tar jag den så. Ja, du är på. Kalas bra. Spänn upp rätt hårt nu. Kalasbra. Längre fram. Och vi spänner upp och ser hur han inte ligger på. Nej, jag ligger inte på dig. Om man är kanske nästan. Våran är jättekort. Vi kanske kan få något till dig också. Det kan vi säkert göra. Den går rätt ner där då. Se hur mycket vi orkar. Ja, kanske jag stopp där. Det var några år låter på mig. Ja, jag får sitta där. Får den ner. Den var lite längre den där morgonen, lilla. Ja.